Pois é. Para Hazard. É como está a abrir, não? Está a abrir, é? Ja, mas kolla hur det ser ut. Du har en ränna precis ja. I mitten. Ja, men det kommer inte att bli så där. Han kommer vara där. Se där. Ja, jag lugnar ner dig. Jag tittar. Det kommer snart. Det kommer snart. Nej, var precis I kanten.